Fortsatt kräftgång väntas på Stockholmsbörsen, men i Asien är det muntert där historiskt återköpsprogram annonserats. Välkomna till Börsfrukost! Det har blivit torsdagen 20 augusti. Martin Blomgren sitter mellan oss här i studion. Och den stora frågan är det idag trenden bryts? Vi stängde precis under nollan igår. Idag ser vi ut att öppna strax över. 11 dagar i rad är det ner, va? Bra fråga. Man ska ju ha med sig att det är ganska liten nedgång totalt sett. Jag tror det är 2% om man räknar ihop de här 11 dagarna. Så att en bra dag så kommer det här vara glömt. Så Ja, det var ju ner 0,02% ja, det var igår. knappt utslag på. Det står 0,0 i listan, men om man tar fler decimaler så var det minus. Betydligt större rörelser såg vi på räntemarknaden. Det kanske inte är vad vi brukar vänta oss. Nej, precis. I USA så gick Treasury, alltså finansdepartementet, in och stödköpte lite obligationer, och det fick faktiskt räntan på fall 10-åringen och 30-åringen. 10-åringen ungefär 5 punkter, 30-åringen ungefär 10 punkter. Det fick även med sig lite andra saker som bitcoin gick upp till exempel. Men det här var väl en åtgärd som folk hade väntat lite på eftersom det här med räntan har blivit så stressigt. Ja, men lite lättnad efter att det har varit upp och nosat på gamla höjder. Men ja, när räntan var närmare 5% 2023 var det väl, om man tittar på kursgrafen då, så var det ganska bra tillfälle att köpa. Ja, och man kan bara nämna också, vi var inne på Asien, men jag ska bara säga det att Asien är betydligt bättre humör och mer svängigt. Kospi är upp 6% och det här beror på att SK Hynix ska återköpa aktier för 270 miljarder kronor. Det största återköpsprogrammet någonsin i koreanskt bolag. Spännande. Det är mycket att gå igenom. Vi såg ju stora rörelser i Moderna, upp över 170% på Wall Street igår. Vi får också en rapport från New Wave. Vi ska säga det att vd Torsten Jonsson är med oss efter klockan 9. Jag tycker att det här är lite sött och lite surt. Ja. Det är ett bra kvartal, men det är också tullåterföring. Ja, det är det, precis. Den ser ju lite bättre ut än väntat på vinsten, men å andra sidan har de tullåterföringar som är lite svårt att veta om analytikerna hade lagt in eller inte. Och omsättningen, det är inte så att det exploderar på något sätt, men de har lite organisk tillväxt. Men jag tycker vd-ordet, där Torsten Jansson är ganska mycket mer positiv än tidigare och pratar om att det känns som att många marknaderna sakta men säkert börjar vända, skriver han. Så lät det inte förra rapporten eller förra, så att förhoppningsvis är det ett första steg mot en skördetid på alla de investeringar de gör nu. Samtidigt, Ålandsbanken tror ju att estimaten kommer revideras ner och att aktien ska pressas här i öppning. Jag är inte lika säker. Det handlar väl lite kanske om vilken sikt man har. Jag tycker ändå att det här är ett steg mot att de ska börja växa marginalen igen. Det är långt upp till 20% marginalmålet, men om de gör väldigt mycket investeringar, och de gjorde det här stora förvärvet av Cotton Classics som drar ner marginalen lite, investeringar i IT, automatisering, som de ska skörda någon gång, och den dagen tillväxten återvänder så kommer de att göra det. Och jag tycker väl ändå att det framförallt är ett steg i den riktningen. Vi kommer återvända till New Wave. Vi ska också prata om informationstjänsteföretaget Karnov. Där öppnar man för att man ska sälja bolaget. Man har anlitat Goldman Sachs som finansiell rådgivare. Det här kanske överskuggar att lönsamheten kommer in svagare än vad man har trott. Ja, men det var intressant att de tog upp det. Det var ju ett bud på det här bolaget för 2 år sedan var det väl som föll då. Då var det på 84 kronor, nu ligger den på 72 och taktar väl. Så att det är väldigt intressant att de tar upp det här. Det har varit lite rykten i marknaden om att det ska hända någonting, och nu säger de att de har Goldman Sachs som finansiell rådgivare att utvärdera alternativ. Så. Vi behöver nämna ett par saker till. Skogsbolaget Holmen har kommit, det var väl i linje med förväntningarna. Vi kan säga någonting om Attendo som verkar vara starkare än väntat, och där fick vi faktiskt också en bra rapport från Ambea, så den sektorn verkar gå ganska bra. Ja, men de följer ju lite i samma spår, stark lönsamhetsökning då, och det verkar drivas av att de ökar beläggningen både i Finland och det som de kallar Skandinavien, och det slår igenom på marginalerna ganska bra. Ja. Och nytt återköpsprogram även där. Ja, och vi kan nämna också att Skanska har tagit en stor order på just datacenter på nästan 12 miljarder i USA. Det kanske kan påverka kursen lite på nytt. Och så meddelade ju Essity igår ett förvärv. 2,7 miljarder kronor ska man betala för att köpa feminine care-verksamhet i Brasilien. Det här då samtidigt som man tittar på att avknoppa en del av verksamheten. Ja, men intressant. Samtidigt är det väl inte så stort. Om jag räknar rätt så får det att det kanske är 1% tillväxtökning då man sett till hela Essity. Så att, det är väl ett område de vill växa i, men den här strukturaffären blir intressant att följa om det verkligen blir av.
Ja, nej, men, och det som verkligen har blivit av är ju att Cevian och Christer Gardell har tagit sig in i ägarlistan där. Och nu så öppnar Stockholmsbörsen Ja, precis runt nollan. exakt. Så vi får väl se om vi får en uppgång eller nedgång idag. New Wave, som vi tar upp direkt, är faktiskt ner 3,5% på sin rapport. Holmen är ner ganska bara marginellt 0,7. Däremot Karnov upp 7%. Och en sån här grej kanske spär på spekulationer om att det ska komma i alla fall en premie om man får ett bud. Och ska man ha med sig att det här var ett av alla de här mjukvarubolagen som fick jättemycket stryk i början på året av att eller aktiemarknaden började tro att alla mjukvarubolag skulle bli utslagna av AI, och så visar de här, precis som BTS och en del andra exempel på att det finns bolag som använder AI och faktiskt kan sälja mer eller sälja med det som en och lönsamheten var ju förbättrad till och med i kvartalet. Ja, precis. Så att det är nog en kombination av ändå att man överbevisar den dödsdomen och utvärderingen. Det som också sker är ju att Skanska är upp 1,3% på Stockholmsbörsen och det är då mest av storbolagen följt av Boliden. AstraZeneca är också upp. Vet inte om AstraZeneca är någon read across till Moderna och de uppgångarna vi såg där, men ändå spännande tycker jag. Och sen om vi tittar på mindre bolag ser vi också Episurf rusa över 13%. Bolaget som numera är ett fastighetsbolag har ju precis meddelat en affär om fler fastighetsköp. Ja. Jag noterar även att Cefello, som är en favorit på X, är upp 5%. Stark rapport. Man varnar lite för svagare Q3, men det berodde på att kvartalet förra året var väldigt starkt också. Ja, de har gjort en otrolig vändning ju. Ja. Jag tänker innan vi ska prata med Torsten också så ska vi nämna att Riksbanken har möte idag. Och det förändras inte så mycket bilden, tror jag. Det är ju ingen som tror på höjning. Det är väldigt få som tror på höjning faktiskt resten av året. Även om vi har en ränta som anses vara ganska stimulerande ändå. Ja, men det som har hänt på sistone är väl att en del börjar ändå räkna in inte bara en utan 2 räntehöjningar kanske senare i år om inflationen fortsätter att trycka på. Men jag såg faktiskt 6 av 9 tror faktiskt inte på någon förändring för resten av året. Sen att det kommer nästa av året. Men att det kommer räntehöjningar framöver. Till det har ju sagt att det är det som ligger i korten. Om det är någonting så är det en höjning. Men idag lär det inte hända någonting, utan det blir väl höstens. Exakt. Jag skulle vilja hinna nämna Bure också, investmentbolaget som är upp 6, närmar sig 7% upp. Noterbart där är ju att i rapporten så skriver man att substansvärdet är 341 kronor. Aktien startade dagen på 271 kronor, så att det är ju en rejäl rabatt här som man nu kanske försöker jaga in lite. Ja, precis. Och de hade ju Silex-noteringen här vi har som var en succé, så de har haft en hel del framgångar på sistone. Nu ser faktiskt börsen ut, när den vänt till minus. Och får vi 12 dagar i rad, då har vi ett historiskt rekord kan man säga. Lite tråkigt rekord, men det fanns en period, 2001, då hade vi 12 dagars nedgång. Men tangerar ner 18% under de 12 dagarna. Det här är en helt annan typ av nedgång. Sen är det som vi har sagt någon gång, att det är som på kasinot kanske, att så länge man dubblar varje dag så kommer man ju vinna till slut om man uthåller. Är det en strategi som du brukar köra eller? Inte så ofta, men det gäller att man kan uthålla då. När man spelar på rouletten, så rött eller svart, så dubblar du varje gång. Till slut kommer du vinna. Ja. Vi kommer ju snart att bege oss till New Wave och Torsten Jansson, men jag skulle ändå vilja hinna prata lite om den rapporten, för det är ju som vi var inne på före börsöppning, mycket som ser bättre ut. Vi har en mer optimistisk Torsten Jansson, samtidigt så är det ju engångseffekter som lyfter. Så ja, men precis. Men delvis är det ju det. Så att om man tar bort de här tullåterföringarna så är inte marginalen fullt så bra som det ser ut. Och som sagt, marginalmålet är på 20% och de var ju uppe liksom 17-18% och nosade på det innan de började göra förvärvet av Cotton Classic framför allt. Men man också investerar mycket i automatisering, lager, IT och sådär. Så att det här handlar ganska mycket, tror jag, om vilken sikt man har. Torsten Jansson är ju långsiktig, det vet vi. Men aktiemarknaden har ju tog kanske ut de här 20% marginalet lite väl snabbt. Man höjde ju till från 15 till 20 och precis efter det så började trenden vika. Så att, vi får se vad Torsten Jansson har att säga. Vi ska över till vår reporter Clara Alanko som står redo med New Waves vd. Tack för det, Annika. Vi står här på New Wave med Torsten Jansson som jag direkt ska vända mig till. Du har ju låtit ganska dämpad de senaste kvartalen, men jag
anar att du är lite gladare det här kvartalet. Vad säger du själv? En liten aning. Nej, men jag tycker det börjar kännas mer stabilt. Det är mer positivt bland kunder och så här. Sen är det ju en väldigt volatil värld. Jag menar, vi vet ju inte vad som händer imorgon och vad USA gör och vad de bestämmer. Ja. Så det kan fortfarande gå upp och ner, men det känns bättre faktiskt. Och jag tror också det är grundat lite grann på att det är en sån enkelt att folk är lite trötta på det här, att allting är dåligt. Och, så det känns bättre. Ser vi någon VM-effekt i siffrorna? Ja, det gör vi. Inte av själva VMet i sig, men vi hade ju lite tur där. Så att Sverige kvalificerade sig ju så sent, så vi var ju de enda då som kunde leverera mycket Sverige-produkter och Sverige-merchandise. Så där fick vi en bra skjuts och det visar återigen hur viktigt lagret är. Omsättningen växer med 13,5%, men den organiska tillväxten är bara 2,2%, där förvärvet av Cotton Classic står för en stor del av tillväxten. När kommer vi se den organiska tillväxten ta fart på riktigt? Jag hoppas under andra halvåret och definitivt under fjärde kvartalet. Sen, för det kan man väl säga att tillväxttakt på 2% drygt, det är jag inte nöjd med. Det är egentligen den enda punkt jag inte är nöjd med den här rapporten då. Så vi ska upp högre och det kommer ju lyckas vi med få upp den till 5-6%. Det krävs inte så mycket, så faller det ju väldigt mycket igenom rakt ner på resultatet då. Och sen ska vi komma ihåg att en del av de investeringarna vi gjort, de har inte ens öppnat ännu, utan Texas till exempel startar ju först i 10:e. Så i dagsläget kostar det bara pengar utan att bidra med någonting. Vi kommer återkomma till Dallas. Jag funderar också lite på bruttomarginalen först dock. Hur stor påverkan har tullåterföreningen och vad är en varaktig nivå? Ja, det verkar vara ett litet missförstånd när de märkte på morgonen. För det har ju påverkan i kvartalet. Men det har ju ingen jättestor påverkan på halvåret. För att det här är ju det som är återfört så att säga till resultatet. Det är ju de varorna som är sålda. De varorna vi har fått tillbaka tullar eller tariffer på som ligger kvar på lager. Där har vi minskat lagervärdet istället, vilket stärker marginalerna framåt. Så att det är en mindre effekt än vad marknaden verkar så. Ni är fortfarande långt under målet om en marginal om 20%. Den är 11% i kvartalet. Hur länge ska man vänta på det här? Nej, men jag tror det kan ta ett par år innan vi är uppe och når 20. Och då exkluderar jag eventuella förvärv från det. Men vi ska komma ihåg när vi jämför kvartalen att Q2 och även Q1 i år hade vi ju inte Cotton Classic. Och där är ju 1 miljard ungefär i omsättning med en rörelsemarginal på 6-7% någonstans. Så det är ju en stor dilution där. Och så har du Dallas och de här andra som drar ner också. Så att tittar man på den underliggande lönsamheten, så att säga gamla koncernen om man uttrycker det så är jag jättenöjd. Ni säger att investeringarna på sikt ska leda till högre tillväxt och ökade marginaler. När börjar vi se den effekten i resultaträkningen? Jag hoppas att vi får en positiv effekt i andra halvåret nästa år. Vi måste få 3-6 månader efter öppning av Dallas också. För Dallas är en sån stor investering, så innan de börjar sälja så blir det ju tufft att växa. Och sen ser du på ERP-systemen och de bytena, så kommer ju det till att ta några år till. Men kostnaden relativt koncernens omsättning kommer ju till att minska. Så att det bör börja se lite roligare ut där andra halvåret nästa år. På just den fronten då. Jag hoppas det ser roligare ut tidigare än så på andra fronter. Ja, vi har ju nämnt Dallas flera gånger. Ni satsar stort på USA med det här Dallas-lagret. Hur mycket större kan USA bli för New Wave? Ja, det finns nästan ingen övre gräns. Alltså vi har jättesmå marknadsandelar. Jag är supernöjd med utvecklingen. Inte minst i Kattenback då, som också har Click, Tenson och Sancraft. Det är en fantastisk utveckling, men vi är fortfarande jättesmå. Och det gör ju att jag känner stor tillförsikt framåt. Och den här delen av USA har vi ju inte kunnat serva på ett bra sätt. Så rent leveranstidsmässigt från Seattle. Så en effekt, det kanske är jätteenkelt att förklara så här. Till exempel allting vi säljer på nätet vid Thanksgiving-helgen till exempel får vi stoppa 3 dagar tidigare försäljningen i södra USA och i norra. Så att vi måste upp och bearbeta. Jag tror ju att vi behöver, om du pratar 10 års sikt, men först ska Dallas upp och gå och bli bra, men då behöver vi ytterligare 2-3 sådana anläggningar i USA för att verkligen bli en stor spelare. Jag noterade också att kassaflödet kanske inte var så starkt. Jo, med tanke på de investeringar vi gör så är jag faktiskt väldigt nöjd där med. Det är faktiskt bara den här tillväxten, den organiska tillväxten, jag är inte helt nöjd med. Sen så har ju oljepriset rusat och du har ju konstaterat att det är väldigt mycket polyester i era kläder. Har det här haft någon prispåverkan? Nej, jag tycker inte det har haft det ännu. Sen vet man ju aldrig, för
I och med att vi ökar försäljningsvolymerna hela tiden, oavsett, där ger det ju bra effekt oavsett om det är förvärv eller organiskt, så får vi ju större och större produktionsdelar. Och sen ska man gå på den största påverkan på inköpspriser sista åren. Det har ju varit tariffer fram och tillbaka och vilka länder som är tullfria eller inte. Och många människor tror att man styr produktionen till rena lågkostnadsländer. Men ibland blir ju andra länder billigare om det är höga tullar på ett lågkostnadsland till exempel och inte på ett annat. Så jag skulle säga att tullar styr mycket, mycket mer än polyester så här långt. Ni har ökat nettoskulden till 3,5 miljarder samtidigt som ni vill fortsätta göra förvärv. Hur mycket mer kan ni växa genom förvärv utan att balansräkningen blir ett problem? Det beror ju på vad vi köper väldigt mycket, men ett par miljarder borde vi klara. Och med de orden lämnar vi tillbaka till studion. Stort tack för det. Ja, det är spännande att se hur New Wave handlas. Fortsatt en nedgång med nu ungefär 1%. Vad tänker du om det Torsten Jansson ändå säger och förklaringarna som han ger? Ja, men det är ju tydligt att det är tillväxten som är nyckeln. Att nu hade de 2% organisk tillväxt, han är inte nöjd med det. Är att får man upp ett par procent till så kommer det trilla ner bra på resultatet. Speciellt då när man säger att investeringar successivt kommer att klinga av i USA och i lager och den negativa förvärvseffekten avtar så förhoppningsvis. Så att tålamod kommer nog löna sig här. Mm. Jag tänkte fråga en grej. Karnov, den är upp 12%. Det här att man går ut med att man säger att man har bolaget till salu och man har anlitat, är inte det ganska ovanligt sätt att agera på? Jo, det är det ju, men de känner sig kanske manade att de måste göra det nu när det har liksom snackats om det och de har ändå satt igång det här. Ja. Och det är väl rapporten bara tillfälle att göra. Det var ju, kan vi säga, en svag rapport också. Stockholmsbörsen handlas fortsatt runt nollan. Vi får se vart dagen tar vägen. Noterar att det är Skanska som är dagens vinnare på OMXS30. Närmar sig 2% upp på den här jätteordern på 4 datacenter. Ja, men de har ju tagit många sådana här jättestora datacenter och sen så kommer det vara över lång tid innan intäkterna kommer. Men det blev väl en påminnelse om att de är en av alla vinnare i liksom, ekosystemet runt om datacentrum. Mm. Andra rapportrörelser idag. Attendo upp 0,4. Vi såg ju Ambea rusa 2-siffrigt igår. Lite klent betalt för den rapporten kan jag tycka, men det är klart man var förvånad efter Ambea-rapporten igår. Mm. Jag tror att vi ser SSAB ner också ordentligt 5%. Jag tyckte jag såg någonting igår om att amerikanska stålbolag var väldigt dåliga på den amerikanska börsen. Och det handlade tror jag om det här med tullkriget också med Kanada och hur det påverkar liksom, dynamiken på stålmarknaden. Mycket spännande. Något som vi fortsätter att följer också vart buret tar vägen. Aktien är upp 6%. Man försöker jaga ikapp substansvärdet. Karnov 12 och Episurf ser ut att dra ordentligt, nästan 18% upp. Mm. Ja, stora rörelser, mer om dem precis när ni vill på efn.se eller i appen. Vi säger tack för nu. Hoppas vi ses igen vid 11:15 i Börslunch. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.